allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till lucka nummer 5 i denna julkalender med dieselrottor och sjömansmöss. Ja, det är inte så mycket mer att säga om det. Vi, välkomna till dieselrottor och sjömanscringe. Ja, fan. Nu öppnar vi lucka nummer 5. Jaga svetsloppor. Oj, nu ska man svetsa. Ja, jag ska skjuta med... Åh nej, ja. Och nej, maskinrummet har invaderats av små redsamma svetslopper. Hämta brandslangen och sätt igång pumparna. Jaha, oj. Använder piltangenterna för att styra slangen och mellanslag för att fyra av dina vattenkanon. Okej. Okay. Alltså, det var fan inte lätt. Nej. Men du har tagit den nu, va? Ja. Ja. Men what? Du ska ta 5 stycken. Jag gillar inte ljudet slangen gör. Alltså jäklar, FPSen är typ 2. Men jag träffar ju! Ja, vad fan! Jävla cheater. Så. Och nu har du... Ja, nu har du 2. Nu har du 2, yes. Nu det tar sig hela tiden innan den dyker upp. Och så tar det går på tid också. På tiden, det ser jag väl. Ja, 3. Det såg inte jag att det gick. Hur mycket vatten har man? Har man hur mycket som helst? Ja, det tror jag. Spruta bara. Ja. Du är ju för fan på havet. Ja, fair enough. Stå still. Vänta, stå bara på ett ställe och tryck. Eller hur? Ja, okej. Okay. Ja! Det går. Det bara står och klicka typ. För de kommer ju eventuellt komma dit. Typ, och de bara står så här pepprar typ. De kommer inget bara för det. Ser du? Alltså svetsloppet dyker väl inte upp förrän man svetsar? Vad fan? Nej. Så jävla weird. Jäklar vad fort det gick nu. Ja, alltså, och det är ju så här. Man ser ju typ inte att man träffar. Det är ju bara ren slump. Deras hitbox är ju fan åt helvete. Ja, den är typ någon annanstans än vart de. Den ligger i Nordkorea. Jag kan ju bara skjuta så här för att se. Helsike. Ja, det var det. En nivå kvar. Varför får jag alla enkla, tråkiga luckor? Jag vill ha något utmanande, vad fan. Ja, nej, nu går det skitfort. Du kommer fan inte klara det här. Men det tar ju sån jävla tid för dem att dyka upp. Eller Jon, du kommer fan klara det. Ja, det är typ så här, när de väl dyker upp så har du typ ingen tid på dig. Nej. Okej, du tog 3 stycken på halva tiden. Och nu är det bara 2 kvar. Ja. Så det betyder om de dyker upp någon gång. Du kommer ungefär lika mycket tid kvar som jag hade. Alltså, med, den dyker upp där och sen hoppar den över dit. Ja. Ja! Helvete! Fan, vilken tråkig jävla lucka. Okej, det var det. It's a celebration. Det var lucka nummer 5, gott folk. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Och trycker på ringklockan också. Så får ni notifikation imorgon när vi släpper nästa lucka. Nästa gång blir det 6. Ja, det blir det. Nummer 6, ja. Lucka nummer 6. Ja. Yes. Tills vi ses imorgon. Lucka nummer 6, yes. Ja. Hejdå! Hejdå! Hejdå!